här måste vara de sista pallarna. Jag orkar faktiskt inte plocka upp fler varor sen. Du skulle varit med på den tiden när man var tvungen att prismärka varenda vara. Det tog liksom evigheter. Hur länge du jobbar här egentligen? Jag har typ tappat räkningen. Själv så funderar jag på att sluta. Varför då? Du trivs väl bra här? Det låter exakt som Stig. Han sa samma sak. Vad sura du skört. Såklart. Ulf, det är en dörr här. Har du sett den förut? Va? Nej. Kom. Ska vi inte bara fortsätta jobba istället? Nej, men sluta ta inte det. Kom nu. Ja, men alltså, du är helt bäckmörk. Man ser ju ändå ingenting. Nej, vet du vad? Jag hämtar en ficklampa. Alltså, Cindy, lägg av! Ulf! Alltså, öppna! Jag tror dörren har gått baklås. Jag får inte upp den härifrån. Check och neråt då. Och så kanske kommer till att... Ja, alltså, har du fortsatt längre? Jag ser ju ingenting. Du är helt bäckmörk här nere. Vänta då! Mamma kanske hjälper lite. Nu, Cindy, kan inte du sticka runt och se om du hittar den där dörren? Cindy? Men vad i... Vad fan är det här? Det är väl mysigt här i butiken, va? Så här ska vi alltid ha det. Vi ska inte sluta alls här faktiskt. Så. Nu sitter du skönt, va? Cindy.
God morgon, god morgon. Här ligger du och sover. Åh, förlåt. Men Stig, jag hade en så sjuk konstig dröm. Första. Nu är det dags att hoppa upp och jobba. Ja, det låter som en bra idé. Och du, jag vill verkligen att du ska veta att jag älskar verkligen att jobba här. Och jag har absolut inga planer på att sluta. Ja, det gläder mig. Hoppas du stannar länge.